Välkommen till lasarettet. Öka takten sista kvarten. Thank you.
sätt igång. Sätt igång! Wait. Information? This is what it's at. The healing hands that strangle. Bye. Du är din djävul! Utan att se! Alltså ni är din djävul! Hey there. Bye. Tvångs lobotomering. Oj. Lyssna. Heja, heja man. Well met.
doctor, maybe see me, you know?